gång en gubbe med min groda som satt fast på huvudet som gick in till doktorn. Och då frågade doktorn, ja, vad är det som jag ska hjälpa dig med då? Och då svarade grodan, jag har en gubbe som sitter fast i rumpan. Två pojkar stod och kissade. Och när de hade kissat klart sa den ena pojken till den andra, min mamma har lärt mig att man ska tvätta händerna när man har kissat. Då sa den andra pojken, min mamma har lärt mig att man inte ska kissa på händerna. Amen.